vad är det frågan om? Det låter som korpars vingslag när de flockas kring kroppar i min stad. För fler och fler går under, har du pengar så håll hårt i dem. För idag är det nästan omöjligt att få ett jobb. Visst är det så, klockan tickar och går och kantas av dysterheten. Vill inte leva efter finansvalparnas mycket mer. Men de har skapat en kris och satt oss andra i skiten. Och erkänt kapitalismen på falska meriter. Det är det enda som funkar. Vad tänker du med då? För ärligt talat är det här ganska enkelt att förstå. Det finns inte hur mycket resurser som helst. Och om vi alla då har samma mål och själva maximera, så kommer du snart nog behöva knuffa din vän. För om inte själv blir knuffad utan en chans att ta dig upp igen. Om alla har möjligheten, varför verkar det inte alternera? På listan över världens rikaste har allt stagnerat. Så ditt system fortsätter trotsa logiken när dess förespråkare säger att alla har ett värde. Och det är detsamma för alla. Men nu kommer det sig då att det inte innefattar vår allas rätt till mat och kläder. Så du, tack för förslaget att jag ska tacka för min chans. För att jag hamnat på rätt plats, inte ett svart och är en man. Men du, vi alla är lika. Samma klass, samma skitsnack matas alltså vi har med dem i kostymer som kostar mer än våra bilar. Sanningen är, vi kommer aldrig storma palatsen. För trots att världen ruttnar är det ingen som låtsas om stanken. Vi bara jobbar från morgonens kaffe som om det vore vårt mänskliga värde. Vi stoppar i konto på banken, förtrollad av tanken av världen somnat vid ratten. Men bara de på botten offras i den kommande kraschen. Hellre dem än du, och ju närmare du kommer till makten blir medmänsklighet inget mer än en kostnad på papper. Ingen tvekan om hur systemet är sjukt när siffror bygger den moderna slaven, kedjor och bur. Majoriteten av världen lever som djur under de som ser på samhället som en bakteriekultur. Men den tanken blir sann genom acceptans av allmänheten, att varje man ska hamras fast vid sin plats på stegen i sin samhällsklass. Och att människor svälter i landet är mindre viktigt än att ha det lite bättre än grannan. Så vad är det vi håller på med när västvärldens befolkning är bekväma som zombies? Med nävar som bara knyts i popcornskålen, levandes liv som har mytter dörren bara var vägen till jobbet. De flesta drömmer om mer än vad man kan förbruka. Men faktum är att allt du får är någon annan utan. Och det visar ju sig att det här tycker vi är okej. För när jag pekar ut fel börjar alla stirra på mig. Visst finns det de som går med trasiga skor. De kan skatta sig lyckliga, för jag känner folk som inte ens har mat på sitt bord. Och människor som inte längre har någon tro. Bevara makten när folket skriker låt oss vara. Betala skatter, allt du tjänar det ska gå tillbaka. Så skippa pengarna, det gynnar bara de mitt i kärnan. Om mitt var ditt och ditt var mitt, så skulle vi vara lika värda. Vissa föds med pengar, vissa dör med pengar. Vissa lever hela sina liv utan att röra pengar. Utan ett öre hemma munna som behöver mätta, svårt att relatera när livet här är gröna ängar. Personligen bryr jag mig inte alls om rörlig ränta, för jag tror att pengar mer förstör än rädda. Låt mig översätta så att alla kan förstå. Oavsett om du röker slängar eller sitter på höga hästar, så har vi samma mål, trampa eller trampas på. Stampa hårt och hoppas att du träffar någon annans tå. Om sanningen ska fram sitter vi alla i samma båt. Så om du stampar hål så stampar du hål på samma skrot en granne står. Och då sjunker vi i tur och ordning efter ekonomi. Och ingenting kan rädda ditt liv. För ärligt, om du tror att den där tusenlappen kan hjälpa dig att andas under vatten, är du dum i skallen.